Ska det verkligen vara så här? Det är en fråga man kan ställa sig när man ser hur det ser ut i världen. Det vackra och det goda blandas med det hemska och orättvisa. Nej, det ska det inte. Vi på Svenska missionsrådet, vi vill vara med och förändra. Svenska missionsrådet har funnits sedan 1912 och bildades för att samla kyrkor och organisationer som på kristen grund arbetar internationellt. Att vara en mötesplats för dem, det är vår kärnverksamhet än idag. Vi har 34 medlemsorganisationer och vi samlas kring gemensamma mål. Vi har våra olikheter, men vi lär oss av varandra. Och det vi står för tillsammans är en stor tillgång i förändringsarbetet. Och då tänker jag till exempel på alla de internationella relationer som finns genom samarbetsorganisationer runt om i världen. Och den speciella erfarenhet och kunskap vi har av tro och religion. Svenska missionsrådet har ramavtal med Sida sedan 1980, vilket innebär att vi förmedlar svenskt statligt bistånd till våra medlemsorganisationer och deras samarbetsorganisationer i ett 50-tal länder runt om i världen. Genom det arbetet sker förändring och vi följer upp arbetet och se till att det håller den kvalitet som det ska. Vi driver på utvecklingen genom att uppmuntra lärande och utforma policies och riktlinjer för till exempel miljö, religionsfrihet och jämställdhet. Och så besöker vi verksamheten på plats. Förändring sker på många sätt och på olika nivåer samtidigt. Vi vill vara med och påverka. Och det gör vi genom att regelbundet möta politiska makthavare, anordna seminarier och delta i mötesplatser som till exempel Almedalsveckan och mänskliga rättighetsdagarna. Vi tror på samtalet som redskap. Vill du vara med? Våra medlemsorganisationer gör ett fantastiskt arbete. Vi på Svenska missionsrådet bedriver ingen insamling, men det gör många av våra medlemsorganisationer. Ju fler som stöder dem, desto mer kan vi göra tillsammans.